God morgon, då vill vi önska er alla varmt välkomna till denna digitala frågestund med elever från Nolaskolan i Örnsköldsvik och vår egen EU-minister Hans Dahlgren. Mitt eget namn är Marcus Bornekamp, jag är chef för Europaparlamentets kontor i Sverige och vid min sida har jag Anna Christiansson Roth som också jobbar här på kontoret i Sverige. Jag ska börja med att säga att det är väldigt roligt att få vara tillbaka i Nolaskolan. Jag minns att jag var hos er den 1 april 2019 inför det dåvarande valet till Europaparlamentet och var i er fina aula. Men idag sitter ni i ett lite mindre rum, tror jag. Ni är trots det lika välkomna. Och vi är som sagt glada att vi får ordna den här digitala turnén. I vanliga fall har vi ju fullt med elever kring oss här, Anna, i salen. Men nu har detta blivit ett digitalt evenemang och som sagt, varmt välkomna igen. Tack. Nolaskolan som vi besöker idag är en så kallad ambassadörsskola för Europaparlamentet. Och det är en av cirka 75 skolor i Sverige och 1500 skolor runt om i Europa. Och det innebär att man jobbar lite extra mycket med frågor som rör just europeisk parlamentarisk demokrati. Och då vill jag också säga välkommen till Hans. Du är lärare på Nolaskolan och ja. Du har ju varit en viktig person att förbereda eleverna inför den här frågestunden. Och jag skulle vilja börja med att fråga dig, Hans. Varför har din skola och er skola valt att bli en ambassadörsskola för Europaparlamentet? Ja, det börjar med att en elev som också sitter här idag, William, var han väldigt entusiastisk och ville att vi skulle ansöka om att bli ambassadörsskola. Så att det startade där och jag tände också på idén och sökte upp ansökningspapperna, skrev ansökan och blev väldigt glad att vi var antagna. Så att det startade med elevinitiativ helt enkelt. Det låter ju jätteroligt och det är ju också ett program där just eleverna spelar en sån nyckelroll i att förmedla just information om EU. Så det var roligt att höra att det kom initiativ från en elev i detta sammanhang. Tack, tack Hans. Och Hans Dahlgren, varför tycker du det är viktigt att besöka skolor på det här viset? Jag vet att du har varit i Bryssel nyligen och jag vet att du har väldigt mycket på din agenda, men jag är ändå tacksam att du tar dig tid för att träffa oss. Varför gör du det? Jo, men det här är ju, det är ju framtiden. Alltså, elever på gymnasier och högskolor som jag träffar nu ganska regelbundet är ju de som ska leva i våra framtida samhällen och vara med i det europeiska samarbetet. Och därför så är det ju jätteviktigt för mig att få lyssna till vad som rör sig i deras huvuden och vilka tankar de har om vad de vill göra framöver och vad de vill att politiken ska gå framöver och vad de vill att den europeiska unionen ska gå framöver. Så det har varit lika roligt varje gång att få göra det. Så jag är jätteglad att få komma till Nolaskolan. Jag kan säga, jag har hört talas också om Nolaskolan för nu rätt länge sedan. Jag började mitt politiska arbete som pressekreterare åt Olof Palme. Jag minns när han, det här måste ha varit valrörelsen 1985, så var han i eran aula och höll ett bejublat valtal. Och han hade i anslutning till det också varit på ett företag hos er som heter Hägglunds. Och där fanns det en medarbetare som heter Stefan Löfven som träffade Olof Palme just vid det tillfället tillsammans med Elly Söderström som också är en bekant Örnsköldsviksbror. Och jag minns att de gav honom, alltså Stefan och Elvi gav Palme en unika en sån här matlåda i metall som sen han tog med sig till Rosenbad som stod där ända tills han tyvärr mördades året efter. Så var det med Olof Palme och Nolaskolan. Tack så mycket och då hoppas vi att även blir bestående minnen av dagens övning och därmed lämnar jag direkt ordet över då till våra elever på Nolaskolan. Varsågod, vem är det som börjar och denna någon får gärna presentera sig först. Hej, mitt namn är William och jag är en av de fem juniorambassadörerna som sitter här idag. Och jag har en fråga till EU-ministern. Vad drev EU-ministern till att börja engagera sig politiskt? Ja, nu, jag tror att det har att göra med engagemang i internationella frågor. Faktiskt, alltså vad som händer i världspolitiken. Jag fick möjlighet att tillbringa ett sånt här utbytesår i Förenta Staterna när jag var 16-17 år. Gick en sån här amerikansk high school. Och det där var under ett skede då det var väldigt
spänt i världspolitiken här i år, var det 64-65. Och vi hade Vietnamkriget just på starten borta i Sydostasien med amerikansk inblandning. Vi hade väldiga konfrontationer med både Sovjetunionen som det hette då och med Kina och så vidare. Och det där, jag hade en lärare i samhällskunskap i den här lilla stan i Mellanvästern där jag pluggade det där året, som var väldigt engagerad politiskt och väckte verkligen mitt engagemang också för internationella frågor. Det har jag behållit, skulle jag säga, under alla år. Sen kan jag säga en annan sak. Jag blev tillfrågad under när jag var där i Amerika om att hålla ett föredrag på en Rotary-klubb. Det är en sån här samling med mest näringslivsfolk som åt lunch en gång i veckan. De ville att jag skulle komma och berätta hur det var i Sverige med socialized medicine. Alltså socialiserad sjukvård, som de kallar det. Och jag läste på om det där och beställde lite broschyrer från Svenska institutet i Stockholm och fick det översatt med posten och läste på om hur vår sjukförsäkringssystem och den allmänna sjukvården fungerar i Sverige med lika villkor för alla. Och det tog mig som att någonting väldigt viktigt, och det har också varit en följd till att jag har engagerat mig i det parti där jag är medlem. Och det är Socialdemokraterna då. Jag ska inte göra någon propaganda för just mitt parti, men jag vill förklara att detta var bakgrunden till mitt politiska engagemang i hög grad. Jag stannar där. Tack för svaret. Ja, jag heter Nelly, går trean på samhällsledarskap, Nolaskolan. Och andra frågan är, hur ser en vanlig arbetsvecka ut för EU-ministern? Ja, det är en spännande fråga, för det är väl ingen arbetsvecka som är särskilt vanlig. Men det är några saker som jag kan berätta som jag försöker göra varje vecka. En sak måste jag göra varje vecka, och det är på torsdagar. För då är det regeringssammanträde. Och alla vi som är statsråd, om vi inte har väldigt starka skäl, till exempel någon utlandsresa eller så, så ska vi ställa upp klockan 9.30 på torsdag morgon i regeringsrummet, och då är det statsminister Magdalena Andersson som slår klubban i bordet, och så fattar vi alla de formella beslut som regeringen har under en vecka. Det är inte så mycket diskussion om de besluten. Statsråd kanske berättar om några som är speciellt angelägna, för alla de här punkterna som man beslutar om på regeringssammanträdet, de är redan förberedda, och alla som är engagerade i ett ärende har redan sagt sitt, och då har man kommit fram till en lösning, så allting är färdigberett, som det kallas. Men sen, efter det formella regeringssammanträdet, då vidtar någonting som heter allmän beredning, och då är det en diskussion kring en eller ett par huvudfrågor i politiken. Under senaste åren har det väldigt mycket om covid-19, som ni förstår, då vi har haft ordentliga genomgångar. Folkhälsomyndighetens chef har varit där och vi har diskuterat vilka restriktioner som behövs och så vidare. Men det är också frågor kring arbetsmarknadsläget, och det kan vara frågor om hur skolpolitiken utvecklas, eller det kan vara internationella frågor. Ibland så brukar jag göra redovisningar av vad som händer i EU-samarbetet. Så det är allmän beredning. Och det är det som man måste göra. Sen är det väl några särskilda saker som jag försöker göra varje vecka. Jag har ju naturligtvis genomgångar med mina medarbetare. Vi har något som heter veckoberedning. Det har vi idag, om en timme faktiskt, ska vi ha en sån på mitt kontor. Där vi går igenom sådana frågor som där de vill informera mig, eller där de vill att jag ska fatta beslut om hur vi ska gå vidare. Det kan vara klimatförhandlingarna inom EU. Det kan gälla olika förslag som har kommit från kommissionen. Just nu handlar ju väldigt mycket, som ni förstår, om situationen Ryssland och Ukraina och de här sanktionerna som EU har beslutat om, vad de betyder för oss och så vidare. Sen försöker jag vara ute och resa i Sverige så mycket jag kan. Det har varit väldigt begränsat med det under de senaste 2 åren, tyvärr. Men jag ser verkligen fram emot att kunna få göra fysiska skolbesök snart igen och besöka arbetsplatser och träffa civilsamhällets företrädare och mycket annat som finns att göra i vårt land. Men jag har också naturligtvis anledning att göra besök i europeiska huvudstäder. Varje månad så har vi ett sammanträde i Bryssel med, eller i Luxemburg ibland, med det så kallade allmänna rådet. Det är det möte där alla EU-ministrar från de 27 medlemsstaterna
träffas. Men jag har också gjort besök i andra medlemsstater för att träffa kollegor och resonera om hur vi kan arbeta tillsammans inom EU. Och sen ska jag väl nämna allra sist också riksdagen, för det är en väldigt viktig plattform. Varje minister som åker till Bryssel på sådana här ministermöten måste innan man gör det förankra sina ståndpunkter i något som kallas för EU-nämnden i riksdagen. Där man då gäller att få stöd från en majoritet i alla fall för det man tänker säga eller det man tänker ha som sin uppfattning när man resonerar med kollegorna i Bryssel eller Luxemburg. Men vi har också ibland särskilda EU-debatter i riksdagen. Vi hade en sån för någon månad sedan efter att jag hade läst upp regeringens EU-deklaration 2022. Så det är också en viktig del av politiken. Speciellt för oss som sitter i regeringen nu. Vi är ju en minoritetsregering. Det är bara ett parti. Och vi har ju bara en fjärdedel drygt av platserna i riksdagen som stöder oss. Så vi behöver i varje fråga ha stöd också från andra partier. Och därför är det jätteviktigt att ha nära kontakt med riksdagen. Så det är några exempel på hur en vanlig arbetsvecka ser ut för EU-ministern. Tack Hans. Har du någon följdfråga möjligen eller var du nöjd med det svaret? Nej, men det var spännande att höra. Jag känner mig jättenöjd med det i alla fall. Mm, toppen. Tack, då går vi vidare till fråga nummer 3. Då ska vi se om du presenterar dig och ställer din fråga till EU-ministern. Tack. Ja, god förmiddag. Jag heter Daniel Kövesi och går första året på ekonomiprogrammet. Min fråga lyder, vilka frågor inom EU tycker EU-ministern är viktigast just nu? Ja Daniel, det finns ju många frågor att välja bland. Men jag skulle säga just nu, när vi har den här allvarliga säkerhetspolitiska situationen, så är det ju frågan om att behålla enigheten inom EU och vara tydliga med med vår linje när det gäller vad Ryssland håller på med. Det är ju så att Ryssland allra senast uttryckte ju vad de kallar för ett erkännande av de här två provinserna i östra Ukraina som är ett mycket allvarligt brott mot folkrätten. Det är ju som om man säger att en del av ett annat land egentligen inte är en del av det landet utan det ska vara ett eget land. Och detta är någonting som är helt oacceptabelt förstås. Det hotar ju Ukrainas egen integritet som vi kallar det. Och dessutom har de, som ni vet, haft truppansamlingar längs gränsen till Ukraina. Uppemot 190 000, kanske 200 000 har det talats om på senare tid. Den ryska presidenten har sagt att han har fattat beslut om att skicka ryska trupper också till de här utbrytta regionerna som han nu har förklarat som självständiga. Så det är en mycket allvarlig situation. Och det var till följd av den som EUs utrikesminister igår fattade beslut om att det här måste vi möta med så kallade sanktioner. Det vill säga att man har satt upp på en särskild lista alla de personer i den ryska riksdagen, Duman som den heter, som röstade för det här beslutet om självständighet och erkännande för de här provinserna. Och det innebär att när man står på den listan då får man inte besöka något medlemsland i EU. Man får inte resa till Paris eller London eller Bryssel eller Berlin eller Stockholm för den här delen. Och man får också kan få sina tillgångar i, om man har några i europeiska länder, frysta. Men i de där sanktionerna finns också att man begränsar möjligheterna för Ryssland att utnyttja europeiska banker. Och där finns också förbud mot handel med de här två provinserna som Ryssland nu har erkänt som självständiga. Så det finns en hel palett där av insatser och det här har samordnats väldigt mycket också med amerikanerna och med britterna och andra som Kanada. Så att vi har ett gemensamt tryck på Ryssland för att få dem ändra sig och gå tillbaka till det som borde vara det rätta här, nämligen diplomati. Jag säger det här därför att det är en väldigt stor fråga. Det är nog den viktigaste just nu. Och sen kan jag nämna andra. Också förstås klimatfrågan är jätteviktig för EU. För vi måste ta itu med klimatkrisen. Vi måste få hejda utsläppen och minska dem. Vi har sagt att vi ska minska dem med minst 55% till år 2030 och det är ganska snart. Sen har vi säkerhetsfrågorna. Vi måste se till att vi har möjlighet att hejda terrorism till exempel, internationell terrorism. Vi måste säkra våra gränser så att vi inte släpper in några terrorister i våra länder.
Det är några exempel, men den här utrikesfrågan, den känns just nu, just som när vi sitter här och pratar, som den allra mest brännande och viktiga. Och vi vet ju faktiskt inte vad som kommer att hända de närmaste dagarna, så vi måste vara förberedda för det värsta. Hur tänker du själv? Vad tycker du skulle vara viktigast? Men det är, just nu så tycker jag Ryssland-Ukraina-konflikten, för att det är ju en olaglig aktion Ryssland har gjort mot de här två självständiga regionerna. Så jag håller helt med. Bra. Yes. Jag har även en ytterligare fråga. Varsågod. EU-parlamentet valde nyligen en ordförande, Roberta Metsola. Vad tycker EU-ministern om den nyvalda ordföranden, och hur ser EU-ministern på ordförandets uppgifter? Ja, Roberta Metsola heter hon. Ja. Jag har faktiskt aldrig träffat henne, så jag har inget personligt intryck av henne. Jag hoppas snart få göra det faktiskt. Jag talade med vår ambassadör i Bryssel, Lars Danielsson, häromdagen. Han hade haft ett lite längre samtal med Roberta och tyckte det var en väldigt sympatisk person. Och jag tror vi har goda förutsättningar att arbeta tillsammans. Hon är ju talman, kan man ju säga, också i Europaparlamentet. Och Europaparlamentet har ju en väldigt viktig roll i EU-systemet. Det är ju så att vi är, det känner ni ju till, men finns ju tre grundläggande institutioner som samverkar här. Kommissionen, som lägger fram sina förslag. Och sen har vi oss i rådet, alltså de olika regeringarnas företrädare. Och sen har vi Europaparlamentet som har de valda företrädarna, som direkt väljs vart 50 år. Och för att det ska bli någonting av de förslag som kommer från kommissionen, så måste ju vi i rådet och de i Europaparlamentet komma överens om en gemensam hållning. Och de där förhandlingarna är väldigt viktiga, och det är någonting som kommer att vara väldigt framträdande, tror jag, också under vårt ordförandeskap i EU, som EUs ministerråd, som äger rum under första halvåret nästa år. Och därför så är det väldigt bra att ha en effektiv och kunnig ordförande som leder parlamentets arbete som talman. Sen vill jag säga, hon kommer ju från Malta, och som det är väl den minsta medlemsstaten i unionen. Och jag tänker så här, att det är väldigt bra att vi har som högsta företrädare för en av institutionerna en person som kommer från en liten medlemsstat. Vi får inte tro att liksom EU bara är till för de allra största, att det är Tyskland och Frankrike som ska bestämma ditten och datten, utan det är väldigt fint att vi har en bred representation också på de ledande posterna. Så tänker jag. Men jag får se, jag hoppas kunna träffa Roberta någon gång under de närmaste månaderna här. Tack EU-ministern. Tack Daniel för dina frågor. Då ska vi se, ska vi gå vidare till nästa fråga, nummer 5. Vem som ska ställa den? Det är jag igen. Då undrar vi, hur hanterar EU-länder som bryter mot EUs fördrag och grundläggande värderingar? Ja, det finns några olika sätt att hantera detta. Och tyvärr så har det ju blivit en aktuell fråga, för att det har inte varit så uppenbart tidigare, men just nu så finns det ju på flera håll i Europa krafter som inte accepterar de här grundläggande värderingarna som vi faktiskt alla lovade att hålla fast vid när vi blev medlemmar i EU. Det handlar ju om demokrati förstås, om frihet, yttrandefrihet, pressfrihet och sånt, rättvisa, jämlikhet, jämställdhet, men också respekt för mänskliga rättigheter, tolerans, respekt för minoriteter, respekt för rättsstatens principer, alltså att vi har oberoende domstolar som inte är beroende av politiken. Och just på det här sista området med rättsstaten och domstolarna så har det varit en hel del problem i särskilt två länder. Och det gäller Polen och det gäller Ungern. Det finns flera sätt för EU-systemet att förhålla sig till det här och angripa det om man ser att det är tokigheter på gång. En möjlighet är EU-domstolen. EU-domstolen ska vaka över och det ska också kommissionen göra, att varje land följer fördraget och följer det som man har gjort. Och är det så att man misstänker att det inte sker så kan kommissionen anmäla ett land till EU-domstolen. Så får EU-domstolen reda ut om de har följt fördraget, alltså de grundläggande
reglerna i vår grundlag eller om de inte har gjort det. Och har de inte gjort det så kan de straffas för det genom böter eller, och framförallt naturligtvis bli tillsagda att ändra sin lagstiftning så att den är i överensstämmelse med det vi har varit överens om. Det är det första. Det andra är något som är lite tekniskt, men det kallas för artikel 7-processen. Och den här artikel 7, den säger att om man inte fullt ut lever upp till de här grundläggande värderingarna, speciellt när det gäller rättsstaten, då kan man i sista hand faktiskt ifrånta sin rösträtt i ministerrådet. Det ska gå långt innan man kommer dit, för det är en lång process innan med utfrågningar och rekommendationer och så. Men i sista hand så kan man alltså bli av med rösträtten om alla de andra medlemsstaterna tycker så. Då måste vi vara enhälliga om det. Och eftersom det är två länder som nu är föremål för en sån här artikel 7-process så innebär det tyvärr att de här två håller lite varandra om ryggen. Det kommer aldrig kunna bli någon enhällighet om att någon av dem ska ifråntas sin rösträtt. Så länge som det är alltså. Det kan ju ändras. Man hoppas ju, det vi verkligen hoppas, det är att de här länderna ska gå tillbaka till det de lovade när de blev medlemmar och fullt ut respektera rättsstatens principer. Det tredje som vi nu har på gång, och det är faktiskt ganska nytt, det är någonting som kallas för villkorslagen. Det har man ställt upp villkor för att de länder som inte fullt ut respekterar rättsstatens principer, som inte fullt ut har oberoende domstolar, de ska heller inte få lika mycket pengar från EUs olika fonder som de annars skulle fått. Och det där bestämdes, det gäller egentligen från början på förra året. Men det var först i förra veckan som EU-domstolen gav grönt ljus till den här lagstiftningen, den här förordningen. Och det gör att nu kan vi i praktiken börja jobba med den här villkorslagen som det kallas. Och jag tror att det här faktiskt kan få spela roll för att, ja, ni vet det här gamla uttrycket, money talks. Och är det så att man kan sätta kraft bakom orden genom att säga att det är miljardbelopp som kommer att hållas inne om ni inte ändrar i lagstiftningen, då kan det ha en effekt. Så det är några idéer som vi har, tre stycken olika spår alltså. Och sen är det opinionsbildning. Vi behöver ju prata med de här länderna. Inte bara stå vid sidan av och skälla på dem, utan verkligen resonera och förklara varför det är så himla angeläget för oss i de andra medlemsstaterna att alla länder respekterar de här principerna. Och jag brukar försöka förklara det där med att det är en fråga om tillit faktiskt. Alltså, hela det europeiska samarbetet bygger på att vi har tillit för varandra. För att det här med inre marknaden, vi ska kunna handla med varandra, sluta kontakt med varandra, ha ett utbyte när det gäller studentutbyte och forskningssamarbete och så vidare. Det är ju att man kan lita på varandra, att de överenskommelser man gör, att de också kommer att hållas. Men är det så att man liksom börjar erodera det där, det undergrävs det här tilliten. Det kan bli en effekt av att man inte respekterar domstolarna, att man har politiserade domstolar. Och det är verkligen allvarligt för hela unionen om det blir på det sättet. Så det var mitt lite långa svar på en väldigt viktig fråga. Vi pratade faktiskt just om det här i allmänna rådet när vi hade möte i Bryssel igår och hade en särskild utfrågning med just Polen om deras sätt att förhålla sig till rättsstatlighet. Hans Dahlgren, du har ju träffat ministrarna, justitieministrarna från de här olika länderna. Vad är din uppfattning? Förstår de inte att de bryter mot värden och värderingar i artikel 2? Tycker de inte att de bryter mot värden och värderingar? Eller är det så att de har liksom ångrat sig? De tyckte att det var bra värden och värderingar när de gick med, men nu har de andra värden och värderingar. Vad är din uppfattning? Var ligger problemet? Ja, det är andra ledare som sitter vid makten nu än det var när de blev medlemmar. Så är det. Och därmed på det sättet så har ju statsledningen ändrat sig. Vi har andra tongångar från, det är mer nationalistiska strömningar och de ser inte samma självklarhet i EU-samarbetet som många av oss andra gör. Så det är en sak. Men sen så när man frågar dem rakt ut om de här olika bestämmelserna så är ett av svaren ofta att det här har vi haft hela tiden ända sedan vi blev medlemmar, så det är konstigt att han inte sa någonting då. Det är på ett sätt att svara. Så det är en kombination av flera orsaker? Ja, det tror jag. Tack så mycket. Varsågod till nästa frågeställare. Ja. Eller vill du följa upp din fråga? Ja. Gärna. Nu vet jag inte om det är möjligt, men om det är det, vart går gränsen för att länder ska bli helt uteslutna, om det nu kan komma att bli så? Det finns faktiskt inte någon möjlighet idag i att utesluta en medlem.
utan det man kan göra. Det är det där jag nämnde, att ursäkta mig, att ta ifrån ett land rösträtten. Det är ju, har ju nästan samma praktiska betydelse, men det är inte så att man kan säga att ett land inte längre får vara medlem i EU. Man kan själv besluta att lämna EU, och det har ju, som ni vet, Storbritannien gjort nyligen. Men det finns ingen artikel i fördraget som gör det möjligt att utesluta ett land. Tack, och då har vi ju de här olika restriktionerna som du pratade om, som man försöker att få Ungern och Polen att kanske tänka annorlunda. Då ska vi se, då går vi vidare till nästa frågeställare. Då är vi på fråga 6, tror jag. Ska vi se vem som ska ställa den. God dag. Jag heter Dimas och går andra året på naturprogrammet. Min fråga lyder: hur arbetar EU gällande de stigande elkostnader? Vad är anledningarna till dem enligt ministern? Ja, det finns nog flera skäl till att vi har så höga energipriser just nu. Vi har det i Sverige, men man ser det ännu mer, tror jag, i andra europeiska länder. Det finns jag tror det är 4 olika faktorer som man brukar använda som förklaring. Det första är att vi har ju en ökad efterfrågan på energi just nu efter pandemin. Alltså det är väldigt mycket så att de ekonomiska hjulen börjar snurra igen efter pandemin. Det har blivit en snabb återhämtning, kanske snabbare än många hade trott varit möjligt. Och det har skapat en väldigt stor efterfrågan, inte bara på energi förresten, utan också på många insatsvaror och på transportmöjligheter och så vidare. Men energipriserna har ökat till följd av detta. Det andra är, ja, det är faktiskt vädret, väderfaktorer som förklarar det här. Man säger att vi har en väldigt kall vinter, och i många delar av Europa har det haft köldknäppar. Jag vet inte hur kallt det är i Örnsköldsvik just nu. Här i Stockholm är det väl rätt många minusgrader just nu. Sen har det varit en varm sommar innan, som också tär på, jag menar, speciellt i södra Europa med luftkonditioneringsanläggningar som kräver mycket energi. Det har också faktiskt inte blåst så mycket som det brukar göra. Det låter konstigt, det blåser väl genomsnittligt kanske lika mycket varje år kan man tro, men det har det inte gjort. Utan det, just senaste året har det blåst ovanligt lite. Och det gör också att den vindkraft som är så pass värdefull för elproduktionen, den har inte levererats lika mycket som den annars skulle ha gjort. Sen är det ingen tvekan om att vi har låga nivåer på den ryska exporten av naturgas. De har hållit igen. Det kan vara av politiska skäl. Eller att de vill invänta att priserna ska bli ännu högre. Eller vad det nu kan vara. Men det har inte exporterats lika mycket naturgas från Ryssland som tidigare. Och med det agerande som Ryssland nu gör så blir det ju en väldigt knepig fråga att vara så beroende av just Ryssland för sin energiförsörjning. Så jag tror att en väldigt viktig sak för oss i Europa framöver är att minska beroendet av rysk naturgas. Ja, det där är några förklaringar. Det är inte så att vi på EU-nivå kommer att kompensera konsumenterna för att de har fått höjda elpriser. Men däremot i många länder så gör man just detta. Att man ser till att de som drabbas värst också får ersättning för det. Vi har ju också i Sverige lagt förslag om en särskild elpriskompensation under 3 månader med upp till 2000 kronor per månad för de som har gjort av med mest elektricitet. Men egentligen skulle jag vilja säga att på lång sikt så är det ju en helt annan sak som vi behöver göra. Och det är att gå över till mycket mer av förnybar energiproduktion och elproduktion. Och där har vi till exempel det här med vindkraftverk och havsbaserad vindkraft som är, jag tror, en väldigt billig dessutom energikälla relativt sett. Och vi behöver gå över till detta mer och mer runt om i Europa. Vi behöver uppmuntra en omställning från det här smutsiga energislaget som kol och olja och gå över till sånt som är förnybart och fossilfritt. Och det behöver vi uppmuntra från EU:s sida. Det kan vi göra. Sen finns det ytterligare en sak som jag tror förklarar en del av elprischocken här som vi har haft, och det är att det finns brister i överföring. Svårigheter med att överföra el från en del av Europa till en annan. Vi har ju det själva i Sverige, där överföringen från norr till söder inte går så smärtfritt som vi skulle önska. Så det finns en del tekniska hinder på vägen där. Och det finns motsvarande problem med konnektivitet, kallas det.
i andra delar av Europa. I Portugal vet jag klagar och Spanien över att uppkopplingarna uppemot Frankrike inte fungerar så bra som det skulle göra. Och det är någonting som vi också behöver jobba med. Se till att det blir smidigare överföring mellan länderna, för då kommer vi också kunna ha lägre priser framöver. Det är några idéer kring vad EU kan göra och vad länderna kan göra. Tack, jag skulle se. Är du nöjd med det svaret eller har du någon följdfråga till EU-ministern? Nej, jag är nöjd med svaret. Du är nöjd med svaret. Då går vi vidare till fråga nummer 7. Då ska vi se vem som ska ställa den frågan. Ja, god förmiddag. Jag heter Elva Kalla och jag går andra året här på Nora skolan på naturvetarprogrammet. Och min fråga till ministern är vilka frågor som är de största utmaningarna för EU som ministern ser det? Ja, stor fråga. Jag tror jag börjar när som jag också pratade lite om tidigare, och det är det här med freden. Jag säger att den största utmaningen nu, det är ju att hålla freden i Europa. Och om jag får backa lite grann, så var det ju faktiskt just som ett fredsprojekt som hela den här tanken på den europeiska unionen startade. Ni vet, efter andra världskriget med de här fruktansvärda människooffren och koncentrationslägren och fasorna i krigets spår som gjorde att man efter krigsslutet 1945 sa att det här får vi aldrig mer hända i Europa. Vi måste se till att vi får slut på krig i Europa. Det här både första och andra världskriget. Och det, då föddes idén efter några år att man skulle knyta samman länderna i Europa på ett så starkt sätt att det inte skulle vara möjligt att starta ett krig mellan länderna. Man skulle ha så pass mycket handel, man skulle ha utbyten, kunna resa fritt, man skulle kunna handla fritt förstås, man skulle ha studentutbyten, man skulle ha forskningsutbyten, man skulle ha utbyten på alla möjliga områden, lära känna varandra, få kontakter, knyta band mellan länderna i Europa på ett så starkt sätt att det skulle vara otänkbart att starta ett krig oss emellan, mellan länderna inom unionen. Och så har det ju faktiskt blivit, om vi tänker efter. I början var det ju bara 6 länder som var med i EU, de allra första grundarländerna. Nu är vi 27 stycken. Och vi har ju tätare och tätare band mellan varandra. Och vi, som Sverige, 70% av allt vi säljer utomlands går till andra EU-länder. Så det är ju väldigt starka band ekonomiska. Men vi har också utbildningsområdet, vi har forskning, vi har kulturellt utbyte. Vi reser så mycket vi kan i Europa när det inte är pandemi och så vidare. Så det där har ju faktiskt fungerat, och det tycker jag det är den största frågan, att bevara freden. Och det är också den största utmaningen, för att svara mer direkt på din fråga. Det är hur ska vi nu förhålla oss när ett land alldeles nära oss, ett grannland till flera av EU-länderna, är under attack på det sätt som Ukraina är. Och hur kan vi stödja det landet och hur kan vi få slut på det hot som det ryska planerna på, som du militärt intog i de här 2 regionerna i östra Ukraina, ger uttryck för. Jag ska inte säga att det är något militärt hot mot Sverige just nu, det är det inte. Men det är en hotfull situation. Och det riskerar att bli krig i Europa. I Ukraina förvisst, men det är också en del av Europa. Inte en del av EU, men det är en del av Europa. Och det säger jag är nog den största utmaningen just nu. Ska jag nämna några ytterligare, så vill jag förstås ta upp klimatfrågan. Det är vår tids riktiga ödesfråga. För det handlar om att vi är helt tvingade att lägga om vår politik här på planeten så att vi kan göra den beboelig också för framtida generationer. Skulle de här utsläppen fortsätta ohejdat, så undanröjer vi livsbetingelserna för kommande generationer, och det vill inte ni vara med om, det vill inte jag att ni ska vara med om heller. Så klimatfrågan är verkligen högsta prioritet. Sen är det så fortfarande runt om i Europa att det är alldeles för många människor som går arbetslösa, inte minst unga människor. Vi måste få till stånd en ökad konkurrenskraft inom EU så att vi blir ännu bättre på att leverera produkter som vi kan sälja runt om i världen. Vi måste också se till att vi får en utbildningssituation som gör att unga människor verkligen kan få de jobb som de önskar. Det är ju ingen EU-fråga hur man organiserar sitt skolsystem. Men det är bra att vi kan samarbeta om att få bästa möjliga skolresultat.
Ja, det är några prioriteringar från min sida. Sen kan jag ju gärna förstås lägga till de här värderingsfrågorna som jag talade om alldeles nyligen. Att hålla fast vid demokratin och mänskliga rättigheter och frihet i alla våra medlemsstater. Det är också en uppgift som vi måste hålla i, som det kallas. Det var mitt svar på den frågan. Tack så mycket Hans Dahlgren. Hade du några andra förslag på prioriteringar vi kan skicka med EU-ministern till nästa möte i Bryssel? Något du själv tycker vi borde prioritera på EU-nivå? Jag tyckte ministern nämnde de flesta grejer som jag tänker på. Att freden, klimatet, framtiden och världen och just det här att ungdomar ska kunna få lättare att få jobb. För att det är en sak som jag själv har funderat över, att hur kommer det bli sen när jag blir vuxen och går ut gymnasiet? Kommer jag kunna få ett jobb? Mm. Eller måste jag liksom hela tiden söka och känna den här oron? Så jag tror, jag har inget att vidareförmedla eller att lägga till. Tack så mycket. Då tror jag vi närmar oss slutet på våra frågor. Vi ska se vem ställer nästa fråga. Exakt, det är jag. Och jag skulle vilja till sist från EU-minister. Hur ser EU-ministerns egen vision för EU ut? Ja du, jag måste börja där jag började förra svaret, nämligen med freden. Min vision för EU, det är ju en framtid där våra länder på kontinenten lever i fred med varandra. Det är det viktigaste och det grundläggande. Men sen är min vision också att vi kommer över klimatkrisen på ett positivt sätt. Det här är många som är oroliga för klimatet och känner att vi behöver dra ner på både det ena och det andra. Det här har ju också en uppsida. För klimatomställningen kan ju skapa helt nya jobbmöjligheter. Titta på vad som händer uppe i norra Sverige nu. Det har ni kanske också följt. När man till exempel den fantastiska anläggningen för batteritillverkning i Skellefteå och ambitionen att kunna göra stål utan kol som pågår i Luleå och nya tankar om gruvbrytning och så vidare. Det här är ju framtiden och det kommer att skapa nya jobb, klimatsmarta jobb för många ungdomsgenerationer framöver om vi gör det på rätt sätt. Vi kan se det här som en väldigt positiv möjlighet också för Sverige i förhållande till andra länder, att vi ligger ju rätt långt fram i klimatomställningen redan och därför det som vi producerar och vår teknik för att göra det här kan också vara efterfrågad och eftertraktad i andra delar av Europa och det kommer vi att kunna tjäna på. Så det är en positiv vision i klimatfrågan, inte bara en rysare om jag säger så. Sen är det här som flera av er också var inne på, att trygga jobben. Det är för att vi ska kunna ha den framtidsro som jag tycker hör ihop med den vision jag vill se för Europa. Så innebär det att varje ung människa har möjlighet att få ett jobb som passar honom eller henne. Och som gör att man också kan utvecklas i arbetslivet på samma sätt som man också har en hygglig lön att leva på. Det är otroligt viktigt. Också för att vi sen ska ha en grundläggande välfärd. Så att den dag som vi blir äldre eller blir sjuka, att vi också har möjlighet att bli på en dräglig tillvaro och inte bara vara beroende av att klara försörjningen när vi jobbar. Sen är det värderingarna igen. Detta att vi måste slå vakt om det demokratiska samhället som vi har haft privilegiet att leva i Sverige nu under 100 år. Och där är det europeiska samarbetet en del av vår demokrati numera. Sen 26 år tillbaka så är vi medlemmar i EU. Det är vår fjärde demokratigren kan man säga. Och vi har val till Europaparlamentet vart femte år som vi kanske borde vara mer angelägna om att öka valdeltagandet i, till exempel. Men allra sist i min vision för Europa framöver och för EU så ligger ju engagemanget. Att vi blir fler och fler. Ni som skolambassadörer och jag som EU-minister och alla andra som är engagerade i EU-frågor, att vi också försöker engagera andra genom att tala om vad vi vill åstadkomma. Genom att försöka få uppslutning kring våra idéer om hur vi genom samarbete kan lösa de stora problemen. Det är ju så att det är väldigt mycket av det som bekymrar oss som vi inte kan lösa själva här i Sverige. Vi måste göra det tillsammans med andra. Och då har vi den här Europeiska unionen som
vårt främsta verktyg. Och det är en vision som heter Luga, tycker jag. Tack. Då ska vi se, var det någon följdfråga på det? Eller var du nöjd med det svaret? Jag är väldigt nöjd. Väldigt nöjd. Svaret. Tack. Då skulle jag passa på att ställa en fråga till EU-ministern. 1 januari 2023 kommer Sverige att ta över ordförandeskapet i ministerrådet. Vill EU-ministern berätta lite, vad innebär detta och har Sverige redan börjat förbereda sig för detta uppdrag? Absolut har vi börjat med det sedan lång tid tillbaka. Och nu är det sista året här inför ordförandeskapet, börjar som sagt vid nyåret. Det innebär framförallt att vi ska vara med och leda arbetet i ministerrådet, alltså de olika mötena med ministrar på olika sakfrågor. Jag själv, eller den som är EU-minister då, kommer att leda mötet i allmänna rådet, alltså EU-ministernas möten. Vår finansminister kommer att leda mötena inom Ecofin, alltså finansministernas rådskonstellation, och så vidare och så vidare. Så det är ett väldigt ansvarsfullt uppdrag att se till att de här ministerråden också kan fatta beslut. Men det är också en lång rad andra arbetsgrupper och ambassadörsmöten som kommer att ledas av svenska företrädare under de här 6 månaderna. Så vi behöver vara väl förberedda. Det innebär dels pålästa förstås för att vi ska veta vilka frågor som kommer att kunna förhandlas färdigt. Men också att vi organiserar oss, att vi har mötesplatser klara här i Sverige, till exempel för de möten som ska äga rum här. Men också att vi har en bra bemanning och besättning på vår representation i Bryssel. För det är mycket där som de allra flesta av de här mötena kommer att äga rum. Så vi har väl nästan fördubblat antalet medarbetare där när det här ordförandeskapet börjar. Och det är viktigt och bra. Så det här ger en chans också för oss att prata lite mer och visa upp kanske under möten i Sverige vad vi gör här i Sverige, vad vi menar med den gröna omställningen och vad vi tycker man ska göra för att skapa flera jobb i vårt eget land. Jättefint, tack för den inblicken i vad som kommer att hända om ett år då vi kommer vara mitt uppe i det svenska ordförandeskapet. Och därmed har vi också nått slutet av dagens utfrågning. Jag vill återigen säga ett stort tack till våra elever vid Nolaskolan i Örnsköldsvik och ett stort tack till dig också, EU-minister Hans Dahlgren, att du har tagit dig tid för att besöka skolan och ett stort tack från oss här på Europaparlamentets kontor i Sverige till alla er som har tittat. Jag hoppas att vi ses snart igen. Tack så mycket.